I den här videon så vill jag gå igenom hur aktier funkar perfekt för dig som är nybörjare. Så det vi kommer gå igenom i dagens video är dessa punkter plus att jag kommer också visa upp mina aktier för att visa hur det faktiskt funkar rent praktiskt. Tjena, mitt namn är Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash, där målet är att lära dig hur aktier, fonder och mycket annat funkar och hur du kan börja spara i dem. Så vi börjar med den enkla biten som är: vad är aktier? Jo, aktier är ju små delar utav företag. Jag till exempel driver ett aktiebolag. Exempelvis när man driver företag så kan man driva en enskild firma eller ett aktiebolag till exempel. Och jag driver ett aktiebolag där då företaget består utav aktier och det är jag som äger alla aktier. Och ett aktiebolag, det kan vem som helst starta. Du kan starta ett aktiebolag idag och då har du ett eget företag. I mitt fall, ja, då har jag 100 aktier i mitt företag, i mitt aktiebolag, där varje aktie kostar 250 kronor. Så mitt totala bolagskapital, alltså i mitt aktiebolag, ligger på 25 000 kronor. Och det är det som är som krav för att starta ett eget aktiebolag idag. Och då kanske du frågar dig: men Marcus, varför kan man inte köpa aktier i ditt företag på börsen eller på Avanza, Nordnet eller på banken? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Och anledningen till det är för att jag har ett privat aktiebolag. Företag som du köper aktier i på börsen är publika aktiebolag. Det vill säga Volvo till exempel, Investor, AstraZeneca, Axfood och liknande. Sådana företag kan du köpa aktier i över börsen. Och det betyder att de här företagen har sålt ut en liten bit utav sitt aktiebolag som du kan köpa över börsen. Och för att göra det hela ännu tydligare så visar jag här nu mina aktier som jag har på mitt konto på Avanza. Här ser du exempelvis Investor och Castellum. Investor är alltså ett företag, Castellum är alltså ett företag. Och här bredvid så kan du se hur många aktier jag har i respektive företag. Men som du kan se så har det svängt. I år så har min aktie- och fondportfölj gått upp 10%. Men sedan start så är den minus 10%. Så kort förklarat så är aktier en liten del utav ett företag som du kan köpa över börsen om de är publika. För att börja med aktier så behöver du först och främst ett konto på en bank och sen öppna ett aktiekonto. Jag rekommenderar Avanza och Nordnet ifall det är så att du vill börja med aktier, för att de två bankerna är nischade mot att köpa och sälja aktier. De är enkla och lätta att börja på. Dessutom så har de nykundserbjudanden som Avanza som tillåter upp till 50 000 kronor. Alltså när du har kommit upp i 50 000 kronor, först då betalar du avgifter. Men innan 50 000 kronor så är det helt gratis att köpa aktier och fonder. På Nordnet så kan du komma upp till 80 000 kronor till och med. Så när du har kommit upp i 80 000 kronor, då först börjar du betala avgifter på aktier. Och när du sen har öppnat ett konto på en bank, då behöver du alltså ett konto för att ha dina aktier eller fonder på. Och det finns 3 sådana här typer utav konton. Det finns ett aktiefondkonto, det finns ett investeringssparkonto och det finns en kapitalförsäkring. När du köper svenska aktier så rekommenderar jag att man har ett investeringssparkonto. Därför att det har en låg skatt och du slipper att deklarera dina affärer till Skatteverket. Har du ett aktiefondkonto så behöver du betala 30% skatt på vinsten och dessutom så måste du deklarera det här. Så i din skattedeklaration när du har sålt dina aktier, då måste du rapportera in det till Skatteverket. Och det kan vara lite krångligt. Så som sagt, öppna ett konto på en bank, öppna ett investeringssparkonto och sen är du igång. Och nu är det ju dags då att välja vilka aktier du ska köpa eller investera i. Och det här kan vara lite svårt. Jag har gjort en drös med olika videos där jag pratar om att hitta aktier. Men en typ av aktier som jag tycker är värd att nämna ifall du är nybörjare, det är investmentbolagsaktier. Investmentbolagsaktier, ja, de investerar i andra företag, så det är nästan som att köpa en fond. Och det här tycker jag är ett bra typ av aktier att börja med eftersom du då sprider risken. Även om du bara köper en aktie så sprids din risk till de företagen som de i sin tur äger aktier i. Och exempel på investmentbolag är Investor, Industrivärden, Lundbergs, Creades, Svolder. Ja, det finns många olika investmentbolag som är bra. En tumregel som jag brukar ge nybörjare är att köpa aktier som går med vinst. Köper du aktier som går med vinst så minskar du risken för att förlora pengar.
Företag som går med förlust, ja, det är stor sannolikhet att de kommer behöva ta in mer pengar eller ha högre risk för att gå i konkurs eller något annat. Jag skulle snarare vilja vända på det hela och säga att det är bättre att lägga mer tid på att undvika vissa aktier snarare än att leta aktier. Lägg alltså mer tid på att filtrera bort aktier än vilka du ska välja. Så, nu tänker jag visa genom att köpa lite aktier i Investor. Jag trycker på köpknappen. Det är ingen fara att trycka på köp, men nu ska jag visa hur det ser ut här. Då kommer du kanske till ett annat läge. Det första du får göra är att välja vilket konto du vill handla aktierna på. Jag väljer Spara Cash, kapitalförsäkring. Det första man får göra är att mata in belopp i kronor. Och låt säga att jag vill handla för 500 kronor. Då skriver jag in 500 kronor. Och då kanske du blir lite förvirrad här nu eftersom att det står 2 i antal och 195 kronor och 50 öre i kurs. Vad betyder det? Jo, det är nämligen så att Avanza har en funktion så du kan mata in hur mycket du vill köpa aktier för. I mitt fall 500 kronor som automatiskt räknas ner till 391 kronor. För 391 kronor är hur mycket jag har råd att köpa aktier för. Om vi tar 500 delat med 195, ja då får jag 2,5 aktier. Men eftersom du bara kan köpa hela aktier så har jag alltså bara råd med 2 aktier. Eftersom att Investor handlas på Stockholmsbörsen och jag har ett nystartserbjudande på Spara Cash kapitalförsäkringskontot så visas courtaget 0 kronor. Courtage är ju köpavgiften för när du köper och säljer aktier. Om jag skulle byta till mitt andra konto som heter långsiktig där jag inte har nystartserbjudandet så ser vi att courtaget uppgår till 1 krona. Det kostar alltså 1 krona att köpa de här 2 aktierna. Här ser du totala beloppet som jag skulle få betala är 392 kronor. Men jag byter till min andra Spara Cash-konto och då får jag betala 391 kronor. För skojs skull så kommer jag nu att byta pris på aktien. Jag väljer istället att lägga en köporder på 190 kronor trots att aktien handlas i 195. Jag är alltså villig att betala 190 kronor för 2 stycken aktier i Investor. Vad händer då? Jag trycker på granska innan köp. Då får vi se en sammanfattning. 2 stycken aktier vill jag lägga en köporder på för 190 kronor styck. Det kommer totalt att kosta mig 380 kronor om köpet går igenom. Bekräfta köp. Och nu ser vi att det står din order väntar på avslut. Vad betyder det? Jo, det betyder att den väntar ju på att en säljare ska komma in och sälja aktier för 190 kronor styck. Som vi ser så handlas aktien just nu i 195 kronor styck. Så det behövs alltså att den här aktien ska gå ner till 190 kronor styck för att min order ska gå igenom. Som vi ser här under mina ordrar så ligger den fortfarande liggandes och vilandes. A few moments later. Om det är så att du till exempel köper aktier på helgen, att du lägger en sån här köporder, så kanske börsen öppnar på måndagen och du får en pågående order, att den ligger vilande, att den inte har gått igenom. Eller så kanske det har gått, hela måndagen har gått och du har inte fått dina aktier och funderar varför. Då är det förmodligen för att du har lagt en för låg köporder. Så det jag brukar göra, det är att ifall jag vill verkligen in i en aktie, till exempel i den här nu, jag lägger en köporder på den typ lägsta säljkursen som ligger ute så att jag verkligen får mina aktier. Så det jag gör nu är att jag går in på köpflödet. Sen kan jag redigera den här ordern. Eller jag gör så att jag tar bort den här ordern. Ordern är borttagen. Så väljer jag kontot igen. Jag väljer en aktie för 195 och 70 säger vi. Nej, jag lägger mig på 66 kan vi testa nu. Nu faller priset. Ja, du ser. Det går fort här. $195,62 lägger jag en aktie för. Så, din order väntar på avslut.
Och där gick köpet igenom. Okej, så. Nu kan vi göra så här att vi kan trycka på inställningar. Vi kan trycka köp och sälj. Och sen ser vi här nu att jag har fått en liten köpplutt i grafen. Då ser vi här att jag har köpt en aktie i Investor för 195 kronor och 62 öre. Så som du kan se här nu så har jag 145 stycken aktier i Investor. Tidigare så hade jag 144. Och om det är så att du har köpt aktier nu så betyder det här då hur många aktier du har på ditt konto. Inköpsvärde, det betyder alltså hur mycket pengar du har lagt för att investera i den här aktien. Marknadsvärde som du ser här, det är alltså hur mycket det är värt just nu. Och eftersom att jag då har haft lite sådana aktier i Investor sedan tidigare så är de på marknaden just nu värda 28 527 kronor. Och det betyder ju då att jag ligger back sedan jag har börjat köpa aktier i dem totalt sett. Inköpskursen, det står ju då alltså för vilken snittkurs som jag har köpt aktier i företaget för. Och här så har jag ju då en inköpskurs på 214,51 kronor. Och kursen står ju då just nu i 196 kronor. Och det här betyder ju då att jag ligger totalt sett minus 8,28% just nu i Investor. Och så här kommer det vara ifall det är så att du köper aktier. Du kommer att ligga minus, du kommer att ligga plus. Om jag uppdaterar här nu så ser du att ja, nu gick det upp, eller det gick ner lite mer. Minus 8,5% ligger jag just nu. Och det är så det funkar på börsen, att det går upp och det går ner. Som du ser här så köpte jag då den här aktien klockan 14.10 och nu är klockan 16.40. Och jag har ju tjänat på den aktien som jag köpte för 195 kronor och 62 öre. Och just nu handlas den till 196 kronor och 24 öre. Så har jag gjort en liten vinst på den lilla aktien. Så jag skulle kunna sälja med en vinst, men ja, det är inte så värt. Och man ska ju ge fan i säljknappen, va? Nej, men så det är så det funkar helt enkelt. Och det du bör göra nu ifall det är så att du har köpt några aktier, det är att du lutar dig tillbaks och väntar och har tålamod. För det är nyckeln till att tjäna pengar på aktier. Det är att ha tålamod, köpa aktier som kommer att gå bra framöver i framtiden och bara sitta på dem väldigt länge. Men vad ska man då tänka på när man köper aktier? Jag tycker att du ska tänka på att det svänger ganska mycket upp och ner. Till exempel nu när jag spelar in den här videon så är svenska börsen redan plus 8% i år. Medan förra året så gick börsen ner med 15-20%. Men tittar man på historisk data så har börsen över lång tid alltid gått uppåt. Men tänk på att när du köper aktier så köper du aktier i enskilda företag. Så är det så att du väljer ett enskilt företag och du investerar i det och det går väldigt dåligt för företaget, så är det så att hela din investering kan komma att gå till noll. Så investerar du 100 kronor i aktier så är din största risk att förlora de här 100 kronorna. Tänk också på att börsen som sagt svänger väldigt mycket upp och ner, så jag rekommenderar att när du handlar med aktier att du köper lite hela tiden. Så att investera lite varje månad kanske för att sprida ut dina köp. För det är omöjligt att veta ifall en aktie är på toppen eller på botten. Jag hoppas att du fick lite mer kött på benen nu kring hur aktier funkar i den här nybörjarguiden. Vad vill du veta mer om aktier? Skriv jättegärna det här nedanför i en fråga i kommentarsfältet så ska jag svara på den så snabbt jag kan. Gillade du videon så tryck gärna på tumme upp. Tack så mycket för att du har tittat, så ses vi i nästa video. Ha det gött! Ciao! I den här aktien